sitter vi i bilen på väg till Vasan och flyttar. Nu har vi typ 5 timmar framför oss i den här paketbilen. Vi har ett litet släp med oss. Och ja, här ska vi sitta. Kommer det. Six and a half hours later. Äntligen framme i Vasa. Vi har just hämtat nycklarna. Så nu ska Bessie parkera släpet. Och sen ska vi gå upp och titta på lägenheten. Hon lät fötterna glida ner på golvet. Hej hej! Hola! Hola! Länge sedan sist, det är typ ett år sedan du var med senast. Ja, det var länge sedan. Nu ska vi gå till sushi. Så det här stör mig så jävla mycket. Ja, man kan sitta här. Du får sitta i mitten. Du är liten så du ryms i mitten. Nu är vi mätta och belåtna och nu ska vi börja med det här jävla kaoset. Och se vad det blir. Day 3. Ja, när man flyttar kan man ju då 100% säga att inte är min grej. Så det är så jäkla dåligt eller något. Alltså. Det här var så som vi fick till det sen igår efter många, många, många om och men. Ja. Vi insåg igår att vi får inte allt färdigt igår. Det är liksom så jävla länge man var så trött efter att man har börjat upp allt och jag bara orkar inte. Jag var bara så jävla dåligt humör. Sen när man bara försökte att ingenting funkar. Ingenting så bra ut. Sen så började jag sätta upp gardinerna och då liksom så här, sakta men säkert så löste det sig. Och nu försöker jag laga lite morgonmål.
One eternity later. Äntligen, efter många om och men, så har vi kommit så långt att vi... Det kan sticka härifrån. Nej, men vi... Ja, vi känner oss klara med det här. För den här gången. Eller vad säger du? Montage. Trevligt, trevligt, angenämt. Jag är glad att den här spegeln, den här lampan är mindre vacker. Den ser inte så bad ut, men den är på riktigt mindre vacker. Så nu känner vi oss klara för idag. Tack för att ni tittade. Och så ses vi i nästa video. Hej då!